lämnar hamnen. Vi lämnar Freja också, de fastnade med sitt ankare. Hoppas att de kommer loss snart. Två rev. I förra avsnittet fick vi svar på vår flaskpost som vi hade slängt i 6 månader tidigare. Vi seglade även till Malta och runt öarna där. I detta avsnittet lämnar vi Malta. Vi kollade väderprognosen och det skulle blåsa ordentligt, insåg vi. Från början hade vi tänkt gå till Pylos på Peloponnese, men för att få en behagligare resa ändrade vi kurs och gick något mer norrut mot Zakynthos istället. Vågorna skulle vara runt 2 meter. Vi resonerade att det skulle vara tuffast dag 1 och sen bli bekvämare, dag 2 och 3. Så fel vi hade. Dag 2 var tuffare och det var inte mycket vinden utan vågorna som gjorde det bekvämt. Dessa korta, höga, choppy waves som gjorde resan ryckig och blötte ner allt. Kör vi med revat försegel, revat ståsegel. Jaha. Ja. Fart över grund 5,3. 15 knops vind. Jaha, 3 dagar. Vi ses i Grekland. Dag 1. På förmiddag. Och vågorna är 2 meter emellanåt. Ja, till och med lite till. Ja. Det är lite gungigt. Och vi fick lämna Freja bakom oss. Vi får en helt annan kurs i de här vågorna. Det är lite kyligt i vinden. Solen värmer. Första översköljningen. Det är lite extra blött i salladen. Varför? Då är det alla salter och mineraler man behöver. Här ska jag sitta då. Filmen vad vi gör när vi sitter här. Och väntar på att komma fram. Det är sövande detta. Men du är inte trött? Vi var iväg i 6 timmar nu. Trött. Det blir lite middag snart så jag kan få upp det länge innan. Jag håller på att somna när jag sitter och stickar. Klockan 24. Liten uppdatering. Så fortfarande rätt så höga vågor. Kan de vara 2 meter. Gunga. Bra. Jag är jättesövd. Alf skulle ju sova. Du har ju glömt att sova, Alf. Ja, jag ska gå och sova om en stund. Oj, oj.
Hur är det annars då? Jo, det är bra. Stör det dig i läsningen? Jag är bara orolig att du ska trilla. Va? Men jag har en hand till båten. Och en hand till kameran. Farten är 6 knop. Ja, i denna farten är vi framme på 2 dygn och 5 timmar. Vi hade räknat med 3. Men vi kommer nu att sakta ner med stund. Eller ikväll. När vinden ska dö. Sällskap. Kommer han ner? Riktigt linsvis. Dag 2, torsdag morgon, snart gått 24 timmar, klockan 8. Och vågorna, vad kan de vara? De är inte lika höga som igår. 1,5. Det blåser 20-23 meter per sekund. Nej, det gör det inte alls, det är knop. Det blåser 20-23 knop. 10 meter per sekund. I alla fall sovit i 1 timme. Ja. Vi har fått reva. Lång fin natt. På morgonen så börjar det igen. De får reva i 2 omgångar. Sen har vi 2 rev i storen och rullat in igen. Ja. Hur går det så här? Mm. Jag skulle säga att vågorna är stora som igår kväll. Igår kväll, men då hade de lugnat sig. Ja, men som de var igår eftermiddag. De är 2,5 meter de högsta. Vad har vi för fart nu? 6,5 knop. 6,5 knop. Ja, det går fort. Och vi är så ensamma här ute. Det är några fraktfartyg, men de har en annan kurs med söder om oss. Japp, rapporten klockan 8. Halv 11 klockan nu.
Här ligger några dyner på torr. Vi får inte hålla dem torra när vi blir översköljda i cockpit. Den jag sitter på, den är dyngsur. Ja. Oj, den är mjuk. Men faktiskt verkar det lite lugnare nu. Vi har varit uppe i 33 knop. Men nu håller det sig runt en 23. Känns lite lugnare. Och det är skönt. Vi trodde andra dagen skulle vara lugnare. Men den blev värre. Värre än första dagen. Och den var rätt tuff. Och idag har också varit tufft. Vi kan inte sitta båda här uppe för då blir vi... Den ena blir mer utsatt än den andra blir blöt. Men Alf har fått sova lite nu. Vi lägger oss i soffan där det är mycket bättre att ligga. Som tur är lutar vi på det hållet nu. Nu är klockan runt 9, dag 3. Jag har bytt av Alf. Han ska gå och lägga sig. Det är en 20 knop i vind och vi går 6 knop. Vi beräknas vara framme vid midnatt. Vi har satt sikte på Zakynthos i Grekland. Vågorna har minskat. De är fortfarande guppiga men inte sådana höjder. Jag tror inte det stänker över mer om de bara håller sig så här. Allting är fuktigt. Precis allting är fuktigt. Och man känner sig bara äcklig. Vad ska jag mer berätta? Man är rätt så trött. Det är väldigt tröttande det här guppandet. Det ska bli skönt att komma fram. Och en grej som har gått sönder var Samsung Tab vi har haft som navigeringspadda och Netflix-padda. Den gav ut på oss. Den fick nu för mycket vatten i sig. Saltat upp. Det hade den. Vi har ett jättebra fack här. Vi har ett jättebra fack här i vår sprayhood. Kapell och annat. Men för mycket vatten går igenom för mycket fukt till luften, antar jag. Vet inte. Den har gått och lagt sig. Den har tålt mycket. Vi har haft elektronikalkohol för att uppleva den vid andra tillfällen. Och vi försökte det idag igen. Men den vill inte visa någonting alls. Man känner sig inte särskilt glamorös. Fuktig ner i benmärgen. Jag är så trött på movement hela tiden. Rörelse. Låt dem bara vara stilla. Men vi ska vara glada, vi har inte blivit sjösjuka någon av oss. Allt mådde lite konstigt. Det gäller ju att äta. Ha mat i magen hela tiden. Våra förlagade måltider liknade pizza. Men det är jobbigt. Man vill inte göra någonting. Man vill bara sitta och glo. En fågel. Jag blir rädd. Hej du fågeln. Kommer du hälsa på? Här sitter jag och pratar. Vill du ha en liten macka? Vänta, ska du få en liten macka. Trillade ner. Oj, vad blev du av? Där är du.
Vad blir du av min lilla kompis? Jag lägger lite frö där. Kom då lilla fågeln. Hoho. Vad är du? Är du rädd när jag flög fram? Ja. Ja, kommer kanske igen. Vill du ha vatten då? Wow. Vill du ha vatten då? Ja. Då kan du se om detta är något som du vill ha. Där. Ser du? Där har jag hällt upp friskt färskvatten till dig. Se vad det är för något. Ja, du är en liten linslys, är du. Men går du fram till vattnet så ska du se att det är inte salt. Ja? Och det är kallt ska du se. Ja, var det vatten du vill ha? Är det vatten du vill ha? Smaka på det i alla fall. En. 2. Snart får vi börja ta betalt. Ni är söta men ni får inte bajsa vad som helst. Inte ett dugg rädda. Dag 3 klockan 1. 11 timmar kvar av färden. Nu är det pizza. Home delivery. Pizza på vettextik. Kan jag tipsa om. Hur långt är det kvar? Nu är det 36 distans kvar ungefär. Det är ju ingenting. Nej, fram om 7 timmar. Nu går vi 11-12 ikväll. Tycker vi inte om att komma till Nanking när det är mörkt, men det ska vara fullmåne i natt så vi hoppas vi ser vad. Det hoppas vi. Och snart har vi täckning så vi kan se om vad de har skrivit om Nanking är med. Ja. Den är väl lite. Är det något som har gått sönder för oss? Nej. Jo, paddan. Ja, det kan du berätta om. Vår lilla Samsung-padda. Ja, den blev fuktig. Det har den blivit för, men det klarar inte det den här gången. Det är det. Så det ska vi vara glada för. Det inte varit värre. Det kunde ju varit värre. På de vågorna och den vinden ett tag så. Dag 3. Klockan är 5. Havet är betydligt lugnare än vad den har varit de andra 2 dygnen. Det här är en fröjd just nu. Jag har haft alla dynorna ute på tork. Allting har blivit blött och fuktigt. Det har stängt över. Vi har sköljts ordentligt. Båten är en stor saltkristall. Allting är salt. Och golvet där nere är salt. Och våra sängkläder ligger också för avfuktning. Det är väldigt fuktigt i förpiken. Har du något att tillägga? Nej, underbar segling idag. Det var 2 jobbiga dygn innan. Ja. Vad har det varit som... vad har vi haft för toppfart idag, vet du det? Nej. Men vi ligger runt 6 eller 5,5. Ja, 5 och 7 knut. Och vinden har mycket. Mellan 13 och 16 knut. Ja, det är lagom. Och vågorna är 1,5 meter kanske. Det blir för mycket. Ja, men jag klipper. Ja. Jag klipper. Helt plötsligt så stänger jag av så säger du någonting.
Lever du, Alf? Ja. Dag 3, solnedgång. Vi är framme om några timmar, runt 1 lokal tid här i Grekland. Med en timme före. Vi har en 4 timmar kvar. Dag 3, ankomst. Klockan är lokal tid 12, 23 vår tid. Vi får väldigt bra ljus av månen. Men det syns inte i kameran. Här har vi södra Zakynthos. Ja, men hur gick det för Freja då? Hej, Mia från Freja här. Tanken var ju att vi skulle segla med tajpan från Malta till Grekland. Men när vi skulle ta upp ankaret för att ge oss iväg så satt vi tyvärr fast. Vi försökte komma loss ganska länge, men när det började komma oljeskimmer på ytan så avbröt vi och kontaktade Transport Malta. Dels med tanke på miljörisken eftersom vi inte visste vad vi satt fast i. Men också så hade vi en liten baktanke och hoppades att de skulle tycka det var så pass allvarligt så de skulle hjälpa oss loss. Men det skett sig. Det var 18 meter djupt där vi hade ankrat så vi behövde ha fatt i en dykare. Men innan vi hann börja agera på det så kom det en marinero och en dinge och undrade om han skulle hjälpa oss att ringa efter en. Och när dykaren var där så visade det sig att vi satt fast i en liten fiskebåt. Och cirka klockan 2 på eftermiddagen så var vi 150 euro fattigare, men vi hade kommit loss och ankrat om. Vi kände inte alls för att ge oss ut på en flerdygnsöverfart just då, utan vi väntade på nästa väderfönster. Det som vi lärde oss av allt det här var att inte bara titta på sjökortet i plotten när man ankrar. För när vi kollade på Navionics sjökort sen så var det en användare som hade markerat ett litet vrak precis där vi hade ankrat. Så hädanefter tittar vi alltid på alla sjökort vi har tillgång till. Särskilt när vi ska ankra på djup som vi inte kan fridyka för att ta oss loss själva. Så vi lärde oss något av det hela i varje fall. Även om tajpan fick ge sig iväg på egen hand. Ja, det var så det gick. Tack för mig. Hur går det nu? Helt sönderärgat. Då har vi lagt till i en Ghost Marina. Agostoli Marina. Alf tvättar solcellerna. Zooma in på honom riktigt. Så duktig han är. Tar vi en öl i